Shogaf, fucking Shogaf. Jag tror att vi har haft det där redan. Ja, yes. Jag tycker inte vi ska. Vi vill inte höra repeats här. Följ manus! Simon, vi har ju ett manus! Improvisera, vad fan, vi måste. Det här är ett improv 2.0. Jag glömde min replik, grabbar. Åh, där är det där, Tommy! Buss, säg vad skit! Det är improv. Kom, Pontus! Pontus! Jag hör inte vad du säger, vad låter sådär! Kolla på kartan, dum jävel! Helvetet! Vad hjälper att skrika som en jävel? Åh! Någon tagit mina buffs. Nej, det har han fan inte gjort. För gissa, det här är level 1. Fucking. Nej, det har han inte. Nej, det har han inte. Han sa det bara. Noob team feeder noobs. Men jag behöver. Alltså, kan jag snälla få levla? Vad är efter videon? Han kanske är efterbliven. Var beredd, Pontus. Var beredd ifall han är efterbliven. Var beredd! Han är efterbliven! Men inte efter, mer efterbliven än du är. Så jag Leon, alltså. Åh gud, hon dödar in henne fram. Spräng. Det här blir intressant. Det här blir ju jävligt intressant. Nej, det blev inte alls. Nej, inte så intressant. Nej, det här var inte intressant. I'm so sorry. Alltså, actually. Alltså gud, hon vet väl inte. Hon kan inte känna igen en kvalitetsflaska med rosévin om den är bättre än arslet. Ja, men gud. Och så har hon roséflaskovin och arslet, så har Simon mycket erfarenhet. Alltså seriöst, nu måste ni hjälpa mig att ta röd, för han har just tagit blå och jag tar mitt liv om man får röd igen. Men... Då vi tar jag mitt liv. Vi vill att du ska... Nej, kolla, där kommer han! Som förväntat! Nu tar vi honom. Nej, vad gör jag här? Åh gud i himmelen. Gissa vars jag inte vill ha! Men kom igen, Jag kommer! Pontus, jag kommer! Spring, Pontus! Ja, det där var ju inte duktigt dodgat. Nej. Vi ska uppmuntra dig. Det är tur att du är positiv. Nej! Skojar du med mig? Vi kommer kunna döda honom. Det är jag övertygad om. Vi ett nu, eller vad? Men ändå, jag går... Okej. Vi kommer kunna döda han. Thomas! Ja. Ja. Mirja? Ja. Nu! Ja, men det går berättare för dig, topp! Men ni tog han ju nästan, flickor. Vad sa du, Fredrik? Vad fucking sa du? Sa är skit! Nej! Ja, det är Fredrik! Nej då! Dolce han där, Fredrik. Du Pontus, jag borde springa. Nej då! Hoppa är långt! Varför hoppar du bara dit? Får jag såhär? Fuck! Medans pushar Nidal i topp. Jag slåade värsta mycket innan jag dog. Ja. Jag springer på. Det här kan inte, det här kan inte stå slint. Men bra. Bra. Rädda mig. You have been slain. Nej, det är ett jobb. Ta honom! Au. Du springer till ett håll! Du klarar dig! Hon kommer inte hinna använda skölden. Jag har så löjligt hög. Hon använder skölden. Jag såg det. Nu kör vi! Stunna då! Jag är inte nära nog! Men spräng dit då! Jag blir nej, spunnen. Och så dör han. Au! Ta det! Men helvetet! Men din kattjävel, du ska kan inte tro... Kan någon bara liksom... Ja! Men döda henne! Oh, fuck the fucking fuckers! Please! Please! Fucking! Ta vi ner på Pontus. Jag tar det! Till kött! Anton! Det var nära, det var jämnt och nära. Vad kan jag säga?